Jag har kanske en summa pengar som jag vill använda mest effektivt och kanske väljer att köpa så många billiga som möjligt. Hur får jag Excel att göra det här? Jag skriver är lika med och väljer summa om. Och igen väljer jag ett område och som villkor inom citat till exempel mindre än 30. Och då får jag som summa 239. Det är kanske mer än de pengar jag har att använda, så jag ändrar det till 28, 27. Om jag köper alla som är billigare än 25 så räcker 200 euro till.